Ja, nu drog vi på dagens andra hugg här. Stenhårt hugg på paravan. Landade en gös ganska nyligen, så vi får se vad det här är. Riktigt fint hugg, alltså stenhårt och smalt till i paravan. Nu kommer någonting plogandes i ytan där bak, så jag tror inte att det är någon bättre fisk, utan det är nog en mindre, men häftigt i alla fall med sånt jäkla hugg, om man får säga så. Vi håller ner fisken här lite grann. Måste vara en gös. Jag har ju inga gäddknyckar. Men man har ju tagit fel förr. Kan man ju lugnt säga. Tog oblyat. Så går det definitivt inte djupt. Det är en fin fisk. 2 kilos. Kanske större. Större. Fin! Fint hugg alltså. Jäklar vad han smal i. Snabbmätaren mot hovskaftet här. Jag ska faktiskt stoppa den i livewellen. Ta ett kort sen, alldeles strax. Ja, nej. Vi mäter från 10 då. 10 till 81 typ så. 71 centimeter ungefär. Just den här karikon var bäst senast också med flest kontakter. Så att funkar idag också. Tog en nu på 70 cm. Oblyat i 1,7 knop ungefär. Stenhårt hugg längst ut på paravan. Så var det en lugn drill. Typisk gösdrill. Nu tar vi en större. Satte på en Carico 15 cm här och det tog inte mer än några sekunder så högg det på den. En lila och silvrig färg. Det är också en skaplig gös. Inte så stor som förra tror jag. Eller, det vet man ju idag lite. Sannoliken inte lång tid.
är lagom matgös. Har vi dagens tre matgösar. Han var i en minut. Om ens det. Ja, var en lagom matfisk, kanske 65 cm. Tror kanske minsta idag hittills. Här har vi tre matfiskar. Ja, i största laget. Men de är väldigt många i den här storleken här sjön. Så jag tycker det känns helt okej. Så släpper vi ut den igen. Hade 30 fot ute innan blyt. Man tyckte det var lite. Så jag tar 34 här. Och vad var då lite? Nej, men jag tyckte att det var lite nära fisken när jag skulle ta bort blyt. Är det en större gös så är det bra om det är lite mer lina ute. Då hinner den... De blir inte så rädd för båten när man håller på att pilla med blyt där. Släpper jag ut 70 fot totalt. Eller 74 blev det. Det är inte så noga på foten. Hakar vi på parvanen. Släpper vi ut den igen. Den här fiskar ganska nära båten. Så får den simma ut 10 meter där. Och så tar vi en till. Hugg den till fisk här. Längst ut på styrbordssidan. På en Carico 18 blå. Blårosa. Kommer en gös där i ytvattnet. Jag kan simma över på andra sidan. Och lugna dig, Pelle. Får inte trassla, sånt här har tid med. Ta av paravan här. Bra. Blyt. Det gick också bra. Blyt i fickan. Och vi var in sista biten. Nu är det fisk på andra. Paravan. Kroka den där, tror jag. Ja, men. Oj. Jag kroka av den här pallen. Då har vi en till fisk på ju. Trippelhugg för fan. Ah, känns tyngre.
Ja, det hugger på här. Jag vet inte. Andra kanske har lossnat, osäker. Den här är på i alla fall. Och det är riktigt fint hugg. Ja. Spanna på. Se om det är jädda eller gös. Tog på den här Karriko 15 igen. Det är faktiskt en jädda. Hade man ju kunnat anat på hur den nöp på. Ja, den är kvar. Den andra fisk. Eller? Jo, det måste jag vara. Den kan inte vara så stor. Sanda. Fin fisk. Och simma hem igen. Satt inte så hårt. Kanske 67-68 centimeter. Och när man precis står och tänker att det var riktigt trögt nu så hugger en fisk. Det var riktigt tung första 5 sekunderna, men nu lugnar han ner sig. En oblyad Karriko 18. Har mixtrat lite grann här, satt på lite Nisse och provat med bly och jättekorta släpp utan bly för att se om de är ändrat djupgående, men det har nog bara varit en inaktiv period. Ja, fin fisk. Riktigt fin fisk. Faktiskt. Ja, fyftusan. Riktigt tjockis. Dagens största lätt. Stort huvud. Satt inte så hårt som den såg ut. Det gäller att hålla spänt. Ja då. Ta kort på en gång. Har kameran redo här. Jäkla fin. Ja, vad kul. Det var nog lite skit.
så lite än vanligt. Ja, då har man varit ute för tredje gödspasset för denna sommar. Och det ska kvälla det verkligen. Helt stilla, gödsen på hugget, varmt i vattnet och fisken är pelagisk. Förvisso en sen vår, men fisken verkar vara ute och jaga. De fiskar som hugger klipper stenhårt över stora beten i den här sjön. Vilket är otroligt roligt att jämföra. Första passet var på Mälaren. Och där var Rappalahaski 13 cm som dominerade. Som den brukar göra. Medan i den här sjön som ligger i Södermanland. Där är det ofta större wobbler. 15-18 cm ute på paravan. Medan på Mälaren är det mer djuprig eller förtyngda släpsbön som gäller. Och det är väldigt kul att det skiljer sig åt mellan sjöarna. Började faktiskt första passet här med djuprig precis som på Mälaren. Men inte en enda gös utan alla kom på paravan. Så att det gäller att inte låsa in sig på att i min sjö fiskar jag så här. Det kommer vara så på andra ställen också. Så otroligt roligt. Toppfisken för dagen. Runt 4 kilo. Ett par till där runt 70-75 cm. Ja, det har varit ett trippelhugg som mest och högg fisk när jag stod och man höll på med allt möjligt i båten, så det blev lite kaos. Men nu ska jag faktiskt ta upp de sista spöna som är i och åka hem. Huggaktiviteten har definitivt stannat av. Så att hem och ladda om batterierna så ses vi där ute. Skitfiske!